I den här filmen kommer jag berätta lite om hur atomen är uppbyggd. I början av 1900-talet så bevisade Ernest Rutherford med hjälp av ett experiment att det mesta av atomen faktiskt är tomrum. Atomens massa är koncentrerad till det som kallas för kärnan. Kärnan är uppbyggd av två typer av partiklar. Det är protoner och neutroner. Protonerna, de är positivt laddade. Och neutronerna, de är oladdade, de är neutrala. Runt den här kärnan så snurrar elektroner i olika elektronskal. De här elektronerna, de är negativt laddade. I en neutral atom så är antalet protoner och antalet elektroner lika stort. Det är alltså lika många positiva laddningar som negativa laddningar. Varje grundämne har ett atomnummer och atomnumret beskriver hur många protoner det finns i kärnan. Som exempel kan man ta väte som är det enklaste grundämnet. Det har atomnummer 1. Det betyder att den har en positiv proton i kärnan. Och den har också en elektron i elektronskal här utanför. Ett annat exempel är natrium. Natrium har atomnummer 11. Vilket betyder att den har 11 positiva protoner i kärnan. Den har också 11 elektroner som snurrar kring kärnan då, fördelade på olika elektronskal. I ett grundämne så är det antalet protoner i kärnan som bestämmer vilket grundämne det är. Det vill säga väte som har atomnummer 1, alltså en proton i kärnan, har alltid en proton i kärnan. Är det två protoner i kärnan, ja, då har vi grundämnet helium istället. Och är det tre protoner i kärnan, ja, då är det litium det handlar om.